Har vi ljud nu? Test. Ni där ute i cyberspace, har vi ljud? Ja. Nej, finns det ljud nu då? Är det ljud nu? Hur lång delay är det från? Jag vet inte. Nu? Nu är det ljud. Ja. Ring aldrig mig när jag jobbar igen. Okej? Okay? Jag är på jobbet nu. Mat ska vara klar. Kom här. Puss, puss, älskar dig. Hej. Nu är det ljud. All right. Nu är det ljud igen. Då, ja, jag tycker, då känns det som att vi får bara börja om helt. Ja. Jag är ledsen. Vi får börja om. Det var en liten knapp här som Tony inte hade tryckt på som gjorde att det inte funkade. Fråga mig vad jag ska göra. I dagens podd med våran gäst Fredrik Widgren. Yay. Där har vi honom. Och vi ska snacka om VM i Abu Dhabi 2019 när du blev världsmästare. Stämmer. Hur är livet just nu i coronatider? Ja, jag tycker det är helt okej ändå. Förutom att man inte kan träna här. Men ja, jag skriver exjobb hemma och tränar. Och ja, det är rätt soft ändå. Jag klagar inte. Vad skrev du hemma? Exjobb? Examensarbete. Mm-hmm. Jag pluggar. Han är smart också. Det är ingenting med X-men att göra. Alltså, nej. Det är ingen, nej, ingen serie eller något sånt. Ja. Ja, okay. Nej. Ljud med eko. Åh, herregud, ni har ljud. Vi har mycket folk som tittar, men vi har... Jag ber om ursäkt allihopa för det här med Rickard. Han var sen idag när vi skulle testa. Känns samtidigt. Som han gjorde det lite grann i sista minuten, skulle man kunna säga. Att han... alltså, det var ju lite du som styrde upp det, Tony. Om jag kunde få förklara för tittarna hur det är de här minuterna innan vi ska gå live och den kaos som ni bidrar med genom att komma för sent. Nej, kommer för sent? Var vi där? Kvart över fem? Var vi här? Jag minns inte. Vi var här i god tid. Ja. Jag hade stått och väntat en kvart. Men ja, precis. Fredan stod och väntade utanför länge. Jag är glad att få prata med en tillvärldsmästare, för jag får bara prata med mig själv om jag vill prata med dem. Europavärldsmästare. Ja, vi kommer fram till att jag är det. Du har inte vunnit EM och VM samma år. Vem har kommit på regeln? Ja, men jag. Ja. Har du en Wikipedia-sida om dig själv? Vad är det? Exakt. Ja. Vad är det? Har du en Wikipedia-sida om dig själv? Har du installerat på min dator? Nej, det är jag inte. Jag har det i alla fall. Vad är det då? Där det står hur bra jag är. Som någon annan har skrivit. Ja, jag har inte skrivit det. Vem, nej, jag har inte gjort den här liksom mystiska skriver? Jag har inte gjort den själv, jag lovar. Om jag gör den om mig själv kommer ni se, för då kommer det stavas fel. Det kommer stå, här jag är mina pyjamasbyxor. Du tycker det var kul. Ja. Tony lägger upp en story där, sitter i bilen. Kolla på min Insta-story. Jag bara okej, kollar. Och så bara står han där med Gabbe och kör lite plattor i vardagsrummet. Gabbe? Och så bara, nej, med Gabbe, hans son. Ja. Och så bara kör pyjamasträning. Jag bara, pyjamas? Menar du pyjamas? Han bara, fan. Igen. Var det jobbigt? Pyjamas. Ja. Jag vill inte alla ska veta om min dyslexi. Dagens tema är att vi ska prata om ditt VM-guld, Fredrik, som var helt fantastiskt. Men det, man går ju inte bara att vinna VM-guld sådär, utan vi börjar, tycker jag, i början. Hur mycket tränar man för att vinna ett VM-guld? När börjar man träna? Berätta lite grann om din resa från liten knatte här på klubben till nu. Oj, ja men jag tror, eller det var min mamma som började med jiu-jitsu, morsan kallar, hej. Och det var 99-2000 någon gång där. Så skrev hon upp mig och syran på klubben. Sen dess har vi tränat. Jag hade dig som första tränare, jag kommer ihåg mitt första pass. Jag hade en fråga om det. Vi skulle göra framåtfall, kommer jag ihåg. Och man skulle inte ha huvudet i marken. Det var viktigt. Ja, det var viktigt. Ja, hade du det? Ja. Nej, jag kommer inte ihåg. Men ja, jag vet inte. Men var det liksom, var det Mia som så här, kom nu ska vi köra det här, eller var det ni som liksom, åh, får vi också testa, från vilket håll kommer? Alltså har man så mycket att säga om när man är liten? Nej, eller? Kanske inte. Nej. Så ja, vi började helt enkelt liksom, och det var jävligt coolt liksom. Det var kul. Det var kul gemenskap liksom från början. Man var alltid där innan passen. Knattepassen började 16:30 eller redan då, och då var man där ganska mycket, jag kommer inte ihåg hur lång tid innan, men då körde man gladiatorerna. Mm. Så då var det liksom ett gatlopp och så körde man med de här blåa mittsarna. Och så gjorde man illa sig varje gång, så hälften av dem som skulle på passet så att jag hade gjort illa sig typ innan. Men det var det värt. Ja. Det är kul, för våra knattar och ungdomar, de är här också nu bra tid innan passet. Men de sitter ute med datorerna. Inte in och leker och skadar sig. Fast det är också om mattan finns tillgänglig eller inte. Ja, men det gör det. Det är 45 minuter innan passet. Ja, det är ingen som har mattan just då? Nej, okej.
Ja, det är skillnad. Ja, det var då det började. Det var då det började. Ja. Och sen har vi väl bara tränat på sen dess. Liksom. Jag kommer att tro att det var någon gång i högstadiet som jag liksom bestämde mig för att ja, men det här ska jag satsa på. Då slutade jag på de andra sporten jag höll på med. Så då, ja, jag höll på med simning var det jag slutade med sist. Och sen efter det har det bara varit jutsu. Så men då, jag tror att det var i och med mitt första juniormästerskap. Då kände jag liksom, men det här, nu ska jag satsa på det här ordentligt. Liksom. Så, det var 2009 tror jag. Och sen dess har jag liksom... Ja, men... Kommer du ihåg den liksom, medvetna tanken? Sådär, att liksom, du kände verkligen så här, det här ska jag... Ja, men det gör jag ändå. Liksom, det var... För ofta kan det vara att man bara ramlar in i saker och man liksom... Man bara får, man kör. Men för min följdfråga är, för du känns som att du har tagit väldigt medvetna val. Att du är en sån person som inte bara... Som Tony, hänger på. Nej, jo, men det känns som att du tar väldigt så här strategiska beslut. Jag tror, mycket då var tror jag att Sara, min stora syster, hon är 3 år äldre. Liksom, så hon hade ändå börjat med den här liksom seriösa idrotts- eller liksom jutsu-satsningen. Så jag tror att man hängde på lite på det. Liksom, att man, ja, men jag kände att jag kommer inte bli liksom så pass bra inom simningen. Och sen så, ja, men såg man hur hon hade börjat liksom satsa och bestämt sig. Så då kände jag... Men, nu är det ändå någon typ av liksom väg heller när man slutar med simningen att ja, men nu ska jag börja träna ordentligt. Liksom det, ja, det fanns mer tid liksom att lägga ner på jutsun och jag kände ändå att jag kunde bli bra på det. Så då, det tror jag ändå liksom var något typ av väg själv där. Liksom. Sen så vet jag inte liksom vilka beslut jag har tagit efter det. Liksom, vad var det mer du tänkte på? Liksom? Nå, men... Du har ändå varit liksom väldigt så här, sparsam i... Du har, jag upplever så här... Det som kanske var frestande är typ att så här, haka på grejer som folk slänger på dig eller som så här, gör det här eller gör det här. Och så här. Men du har alltid gått din egen väg. Du har alltid haft väldigt så här, integritet kring vissa beslut. Och jag tror ju att det har varit medvetet, eller jo, men det har varit ett medvetet tänk från din sida. Alltså liksom att ja, men det där ska inte jag hålla på med. Ett praktiskt exempel. Jag föreslog att du borde skaffa en hemsida. Och sådär. Och då så, liksom, spontant då, så reagerade du så här, för då typ så här, jo men det kan vara bra för då kan du liksom lägga ut saker på den och så kan du få sponsorer och sådär. Fast jag kände egentligen redan direkt att du inte var så här, det där var inte din grej liksom. Och sen så försökte du med det ett tag ungefär för att jag hade föreslagit det och sen så bara dog det. Ja. Och det var, men då förstod jag att det var jag egentligen som ville att du skulle ha en hemsida. Medan du, och det, men det var ju, och det har jag, tycker jag, jag har alltid liksom tyckt att det har varit häftigt att du har varit väldigt så, ja men jag håller inte på med det där så mycket, jag tränar och jag tycker ändå det är jobbigt med de här grejerna liksom, att man, det är ju kul med sponsorer och sådana grejer liksom, men det är inte jag, känns det som liksom, att jag kan jättegärna liksom promota saker liksom, men det är att liksom göra reklam på Facebook och sådana saker eller på Instagram, det är... Vad är din åsikt om sociala medier överhuvudtaget sådär liksom? Ja, alltså, det är väl kul liksom, man... Det känns fall, påtvingat när du måste göra de här sakerna. Absolut, då känns det, jag skulle inte bekväma med det själv. Liksom. Jag skulle inte kunna liksom, jobba som influencer, absolut inte. Nej. Det känns jättejobbigt. Vilken del du tycker är jobbigt? Liksom? Vilken aspekt av det? Det här liksom är att det känns som man måste hela tiden ha någon, liksom, så här, man visar inte sitt sanna jag, känns som, utan det blir liksom någon typ så här. När jag ser på vissa grejer, typ så här, mycket träning, det blir liksom vad som kommer upp ens flöde, liksom så här, träningsvideos, dels bi-grejer och andra träningsgrejer. Det känns som det är så här påklistrat på något sätt. Liksom. De vill, man försöker ju sälja sin produkt. Liksom, och det är lite... Ja, men, skulle man kunna säga dålig säljare? När man märker när det är så, ja, eller man märker när det är... Man märker det på, jag tycker jag märker på nästan alla. Liksom, eller det, är liksom, ja, det är inte ärligt på något sätt, liksom, känns det som. Sen finns det vissa som är bättre än andra, liksom, men... Det är inte jag i alla fall. Jag tror det var roligt när Rickard sa, jag kommer inte ihåg vad du sa det snus, men du sa något så här som du liksom inte hakar på alla de här, på de här grejerna. Då tänkte jag så här, och så skulle jag säga, ja, men det är på grund av bra uppfostran, för jag tror de är så här kriminella, sjuka, så pratar de om hemsidor. Vilket barn är en hemsida? Ja. Fredrik är inte ett barn. Det är faktiskt en fråga jag har. Sen. Är Fredrik ett barn? Nej, när jag sa det där så var han vuxen. Men han var ändå så, men det märktes att du gör inte bara grejer bara för att, utan du gör grejer för att de någonstans, så känner du att ja, men det där är bra för mig eller det där är dåligt för mig. Och även om det kan vara lockande ibland att göra saker, för så kan jag känna också så här, att ja, men det där gör massa andra i min bransch eller det som så här, och därför så
borde jag kanske också göra det. Men sen så bara, fan, det är inte så kul liksom. Men jag tror ändå, på något sätt så måste man ju liksom våga göra grejer. Att man liksom utsätter sig för att testa nya grejer. Jag tycker det är, man måste våga testa nya saker. Sen så får man ju känna efter ett tag om, ja, men är det här någonting för mig eller inte liksom. Och ja, men nu har jag ändå kommit underfund med att det här med liksom, ja, men, ha en egen hemsida och sådana saker, det är inte jag liksom. Utan ja, men, vad är jag bra på? Jag är bra på att träna liksom, och tävla. Det och, kan jag göra. Och hashtag #shutupbrett. Hur många timmar i veckan tränar du? För Rickard, när han skällde på mig så här, han bara, hur många gånger tränar du i veckan? Jag bara, 10. Han bara, okej, du är alltså 15 minuter per dag effektivt att träna. Freddan tränar 11 timmar i veckan effektivt. Du har kört 2,7 säg alltså, timmar. Säg med den där rösten. Ja, nej, du säger inte, du skickar ett Excel-ark. Bara, kolla hur lite jag har tränat. Bara. Jag bara, vet inte vad jag tittar på. Så. Men inför, när jag tränar som mest, inför mästerskap, då är det 2 pass om dagen, 6 eller 7 dagar i veckan. Så. Men du tränar på riktigt? Ja, vad är på riktigt? Hårt, eller? Ja, men jag tycker det är en bra... Det var faktiskt en av mina frågor också. Har du kollat på mitt intervjupapper, eller? Har du ett papper? Nej, jag har i huvudet. Minns du hur man skriver med en penna? Nästan inte. Fråga bilen. Nej, men det var faktiskt det. För jag kan uppleva när man... Om jag intervjuat någon annan någon gång förut eller om jag lyssnar på intervjuer, så blir det ofta när man pratar om så här hur mycket folk tränar, så blir det ofta att man aldrig riktigt går in på djupet. Det kan vara svårt att förstå hur mycket är det egentligen och hur känns det och hur jobbigt är det. Så, jag har också tränat ganska mycket och liksom under en period så försökte jag verkligen allting, men du tränar mycket, mycket mer än vad jag gjorde då, och liksom, jag tror att många inte förstår riktigt hur mycket som det faktiskt är och hur det känns i kroppen. Så kan du försöka på något vis att beskriva hur det känns när man är inne i en sån, som det var nu till exempel före VM. Hur går dina tankar då när du vaknar på morgonen? Ja, det, vi körde, tror jag, sista nästan 2 månader, tror jag vi körde minst nästan ett pass om dagen, tror jag. Och då är liksom, det blir ju, hur bra man ändå kan pressa sig själv, så blir det tuffare träning när man har någon annan som står och peppar en liksom. Så då är det liksom, då var det jävligt tuff träning, ska jag säga. Och ja, men då gör det ont i kroppen liksom. Det är, man vaknar upp och tänker så här, fan alltså, nu gör det ont, och nu vill man så här, kan man inte lite få ett lättare pass, eller kan vi inte göra lite lättare liksom, eller bara ta det lite lugnt. Men sen så oftast när man väl börjar komma igång och liksom efter de där första 10 minuterna efter uppövningen, då är det rätt lugnt liksom. Men det är när man är kall och vaknar på morgonen, då är det jobbigt. Och sen så jobbigaste tycker jag när man börjar gå ner i vikt, då blir det ännu jobbigare liksom, att återhämta sig tar längre tid, för all den maten man äter liksom går till att liksom, ja, men, hålla kroppen levande typ. Så det är det jobbigaste tycker jag, när man går ner i vikt. Nu tänker jag så här, nu när jag får äta mycket eller liksom äta normalt liksom, då är det så här, det är inte så jävla jobbigt att ha lite träningsverk. Det är liksom, det går över om någon dag liksom. Men när man bantar samtidigt, det är ganska, men du har ju, det är ändå, jag tror att vi alla här på klubben på något vis inspireras och känner av din liksom, din förmåga att träna hårt. Du har ju aldrig till exempel ställt in ett träningspass som vi har planerat. Nej, jag tror inte. Det har aldrig hänt liksom, att Fredrik har så här, när vi har, liksom, jag har ju hjälpt dig då under liksom, många år med de här träningsplaneringarna, och i perioder har jag kunnat varit med mycket, och så här, nu för VM, så om vi ska prata VM, så var jag med mycket. Och jag har ju lärt mig att om inte jag själv mår lite dåligt när jag gör planeringen för passet, så vet jag också att han inte kommer vara nöjd. Alltså att då när passet är slut, så blir det så här, då rycker han på axlarna. Så att jag får ju ta is och inåt helvete när jag gör den där planeringen. Och sen vi körde mycket intervaller ner på löpbandet. Och, då kan jag ju tänka så här, när vi skiljs åt och säga att ja, men imorgon så är det rätt rimligt att han kommer ett sms. Och så här, men det gör ju inte det från dig. Du har ju den där förmågan att så här, det är bara gå upp, det är bara köra. Beskriv, hur länge har du alltid haft det? Har du alltid kunnat liksom pressa dig själv så där hårt? Det är någonting man lär sig ändå. Liksom. Man har någonting inbyggt i sig, tror jag. Men sen så är det väl någonting man lär sig under tiden liksom, med att ja, men, våga orka pressa sig själv i jobbiga situationer. Liksom. Så det är någonting som man har byggt upp med under åren. Liksom, att, ja, men, det här är bara tillfället just nu, att det gör ont, och det kommer bli liksom, man får försöka se det. Jag brukar ofta mycket tänka på liksom, att det här kommer vara lönsamt senare. Liksom, allt det jag gör nu är liksom, för att jag ska göra det till det här VM-guldet. Vilken typ av träning är jobbigast? Är det kampsportsträningen eller är det de andra passen runt omkring och sånt där?
Oj. Jag kan känna själv att jag känner, alltså, när jag kör BJ och grejerna sånt där, eftersom jag har liksom kört väldigt länge, jag kan cruisa genom många pass om jag inte får köra med folk som dig eller Rasmus eller liksom Tony eller någon så här, liksom, så här för att verkligen pressa, men det blir ändå så här någon runda, så att många av passen känner att jag kan ändå så här glida igen, det blir inte jättetungt, men går jag ner och bara springer på löpbandet i 10 minuter så är jag helt slut liksom, så här, så att jag, men hur blir dina träningarna för dig liksom, kan du känna att du blir du trött varenda just så pass liksom, så här, och nej, så är det inte, att det finns ju vissa pass som man kan liksom, ja, men nu sen är inte varje pass, alltså, när man, i alla fall för mig så är det, och jag tror många andra är lite drottare, varje pass är inte liksom värsta mördarpasset liksom, varje pass är inte till döden, utan man måste ju liksom, det är det som är en periodisering, så att man måste ju ha, när man tränar mer och det är mer intensivt och sen ibland är det lättare liksom, och man tränar man hårt hela tiden, då går man ju sönder liksom. Men när det är en tung period så där, var liksom det står på schemat liksom kampsport eller löpning och styrketräning, vad är det som det är så här, åh nej, vad är det som är, känns jobbigast liksom? Jag tror ändå det skulle nog vara liksom intervallpass eller liksom såna pass. Det, för då blir det att i ett kampsportspass då kan man ändå så, men man kan andas ut lite nu och liksom man kan hitta något ställe då man kan ta det lite lugnt. Men ja, men springer man på löpandet, tar det lugnt nu, då åker jag av liksom, så. Och kampsport är roligt och all annan träning är jättetråkigt. Det är också en bidragande faktor, eller hur? Nej, jag tycker ändå. Eller hur? Alla tycker så. Alla tycker så. Nej. Men jag kan träna otroligt hårt om jag har förtroende för den som håller det. Som Rickard eller de duktiga på, de vet hur det fungerar så här. Men du kan ju göra det själv med Rickard. Men jag vet att Dennis ringde mig för att den Erdogan, han tog ut dig där till Fiskatorpet. Ja, han bara, nu ska få se, då ska Freddan bli svettig. Och han bara, shit, jävla djur. Han bara körde på och bara sprang och lyfte och bara så jävla grym. Så ja, det måste vi göra igen alltså. Ja, ja, vi pratade faktiskt om det för några veckor sedan. Ja. Men han sa det, och då tänkte jag också, fan, han tog ut sig där också. Utan att lägga ut på sociala medier, det kan jag inte förstå. om ingen ser, då släcker jag. Men då har inte träningen hänt. Nej, jag är lite så, men du verkar vara väldigt mentalt stark. Du kan bara göra det för din egen skull. Ja, nej, men alltså, det är som sagt, jag gör det för min egen skull. Liksom. Sen är det kul ibland liksom, att lägga upp något roligt på Instagram och sådär. Men framförallt är det för min egen skull. Liksom, och att kunna pressa sig själv även när inte någon annan ser det. Så. Ja, fan, jag önskar jag hade lite av det där. Jag gör det för andra skull. Och så blir jag... Ja, det är faktiskt en grej jag vill ta med dig. Förresten, om någon vill så säg till så har lotion. Ja, perfekt. Ja. Tack. Det är... Du gjorde en... Nej, vi pratade lite om det här med ens timmar och så här. Alltså ditt 100%. Nu har jag tränat 100%. Jag kan också ha tränat 100%, men det kanske inte är närheten, men det är fortfarande mitt 100. Och då var det att jag hade en PT-kund där huset. Och så skulle den kunna vila lite. Och så tittade jag, så såg jag det i hörnet. Stod och tränade som fan. Bara lyfte och körde. Och jag såg och tittade. Och jag bara, men han tränar helt själv. Och han har lagt ut på internet. Han har liksom inte. Varför gör han så här? Varför gör han? Är han sjuk? Eller liksom. Men så gjorde det där. Så jag tittade så här. Jag bara, jag kanske också borde göra. Jag ska åka och tävla om 3 månader. Så då började jag träna själv. Ja. Lite grann. Och så såg jag att vi morsade några gånger. När jag också gjorde det så här. Och sen då när jag vann VM så skrev du till mig, grattis Tony, så här. Kom det med. Var VM. Ja. Det var fan vad grymt så här, men jag är mest imponerad av hur du har tränat själv. Ja, men jag kommer ihåg att jag skrev det till dig. Ja, och jag blev så glad, och det gjorde jag för att jag såg dig göra det. Jag hade inte gjort det annars. Jag kanske hade vunnit i alla fall, men själva träningen, nej, men du inspirerade mig väldigt mycket. Ja, kul. Och fortfarande så är det så här att jag kan tänka på det, jag bara, nej men tänk fan, Freddan kör så där. Dennis också som är väldigt duktig på att köra när ingen ser liksom. Men jag är egentligen, jag är en... Men, alltså Dennis är bara för att han inte vet hur man telefonen fungerar. Kan det är enda också anledningen. Han kan inte öppna sin egen telefon knappt. Nej, men ni kan pressa er själva liksom för att ni vill. Men ja, det var, jag tackar dig och det kommer jag alltid minnas med. Så det är hälften i mitt guld då, eller ditt VM-guld? Ah, oh, intressant. Ja, intressant vinkel där. I like it. Så alltså, egentligen så är det ett halvt VM-guld Tony har. Reklam från LDB, klipp vinner nu. Ja, kanske. Fan alltså. Om ni tittar, och det ser många gör, så skriv gärna frågor till Fredrik. Jag har fått en fråga från Simon Tingberg, men vi tar den lite senare, Simon, för det handlar om Fredriks MMA-match och så här. Men vi fokuserar på jiu-jitsu just nu, men vi kan ta den lite senare. Oskar Skatt undrar om vi har brottats. Nej, det har vi faktiskt inte. Det är frestande varje gång som vi är här, men vi har inte gjort det. Ska jag lära dig som
gammal professionell lögnare. Mm. Att nu ljuger inte du, han ljuger inte, vi har inte brottats. Men när han säger så här, det har vi faktiskt inte. Det där faktiskt, är det det? Ah, okay. Det betyder, det har vi. Aha, okay. Eller man säger så här, nej men alltså, jag svär, den här historien, den är riktig, den är sann. Då så här, alla andra var inte det. Alltså jag vet, så många idioter. Alltså. Okay. Ja, men du berättade ju ditt första minne av Freddan. Kullerbytter och slå huvudet i... Nej, det var mitt första minne av Rickard. Det var Fredrik som berättade det. Ja, för jag har en fråga till Rickard och Ralf. Vad är era första minnen av Freddan? Jag har ingen aning. Alltså, nej, men det här är typ ett problem för mig generellt. Så mycket betyder jag för dig. Nej, men det är oro om ni ska gå in på prat. Men jag är så dålig på att komma ihåg gamla grejer. Jag vet inte vad det är. Jag har ingen minne alls. Alltså. Jag har svårt att se tillbaka långt. Alltså. Jag kommer ihåg vad jag gjorde förra veckan, kanske. Mm. Jag tror jag kommer ihåg mitt första minne av dig. Va? Att du ligger och sover bak i bussen när vi ska åka ner till Helsingborg. Det så låter helt korrekt. Det låter helt sjukt. Kajshukup. Ja. Låg han igen? Ja, men då fick man inte gå längst bak. Eller vi som var lite mindre, vi ville gå längst bak. Men där låg Ralf och sov. Låg han i en påse? jag tror inte det faktiskt. På den resan så lärde jag mig uttrycket att bli playad. Ah, ja, det var den resan. Ja. Oh, var det för då var vi med som ledare och så var det några av juniorerna. Det var väl du typ, Freddan. Och så var det lite man var lite intresserad. De var intresserade av någon där och det så här. Och sen så liksom hörde vi då, vi vuxna, som att men först så hon pratade med honom, men sen efter det så blev det, alltså han blev playad. Så det var liksom att man... Kidsen lär sig. Jag kommer ihåg... kanske inte första gången, men jag kommer absolut ihåg dig när du var liten. Att du utmärkte dig genom att vara atletisk. Alltså jag instruerade ju mycket barn liksom, under många år och bara höll barnträning. Och då såg man ju ofta liksom, de barn som på något vis rörde sig, bra rörelse, förståelse och liksom atletisk redan som 7-åring liksom. så att jag kommer ihåg att du var så lite så här busunge liksom. Vad var det där? Man hade typ inga tänder i munnen liksom, så här, är väldigt överbett i alla fall. Ja, nej, men han var lite så här galen. Goofy looking. Och sen så det fanns en kille som hette Joel, en liten kille, kommer du ihåg honom? Som är med i Sportgidsboken. Ja, precis. Ja. Och det är en så här, jag skulle haft den bilden här, men det är mig, för så var du när du var liten. Det var du och Joel som typ så här, hade en tand i käften och sprang runt och var duktiga och jävligt glada liksom. Så jag kommer ihåg att jag liksom, man noterade Fredrik. Och sen så eftersom Sara tränade så var ju det liksom... Så visste man, det är de två. Sara var duktig redan då. Och så här. Och sen så är det nog den där. Vi åkte till Copenhagen 2001. Då var inte jag med. Nej, men jag kommer ihåg att åkte Sara med. Och sen så började vi tävla för liksom första barntävlingarna. Så här. Och sen kom den här Kaisho Cup-resan. Och då var du med. Och den historien har vi berättat många gånger förut. Men det var ju också ett väldigt speciellt minne. Fredrik var betydligt mindre än alla andra. Tog sig till final. Ja, jag har berättat det många förut, men det är kul att fortfarande berätta det. Och så mitt i matchen får han ett slag i ansiktet, så hans tand ramlar ut. Den här tanden som vi pratade om då. Den där tanden. Så det ramlar ut mitt under matchen. Enda tanden han har. Våra domar säger, paro. För det här är inte jujutsu, det här tävlar vi i BJJ. Och så bara stoppar de, och så båda ni två säger, oj, min tand, och så här. Och så bara kommer domaren då fram till mig och ger mig den här tanden. Och så här. Och då säger, men Fredrik, han körde ju bara på liksom. Du vann, va? Nej, jag torskade finalen. Torskade finalen. Ja, okay. Jag åkte på ett armlås. Va? Ja, det gjorde du, ja. Nu när du säger det så. Ja. Och tanden ramlade ut och ett armlås. Torskade, ja. Klappade du? Ja. Att du fortsatte efter det? Då var det inte så mesigt liksom att domarna kom fram och bröt liksom när det var barn. Utan då fick man hålla på jävligt länge. Ja, alltså. Ja, det var tufft. Så då min arm var ganska... Då var det inte så mesigt. Alla barn nu som kollar, ni är mesar för att domaren... Det var bättre förr. Helt klart bättre för. Nej, men jag försökte tänka efter lite mer, men jag tror också att här, jag tror med jag hade kontakt med Sara, och du var med så här, liksom, Sara ett lillebrorsa längre så där. Men jag tror du kom på min radar, tror jag, först när man har rullat med folk och när de börjar kunna bita ifrån. Jag tror det är de första minnen jag har av dig, när jag kör någon runda med dig och du bara så här, jag märker att fan, nu gick det inte att bara göra vad man ville längre. Började du coacha han då? Exakt, då började jag coacha. Nej, men då började jag fullt kvar. Men då var det mer så här, intressant, en träningspartner. Liksom, ja. Så där, liksom, så här, så det, men ja,
Jag tror att det kommer att ett annat starkt minne har jag när du gick i, när vi hade dojen på gamla stället, och så gick du, började du gymnasiet och gick på Ekliden, gick i idrottsklass och ni höll på så här, och sen så gick du på gymnasiet och så var jag på väg till bussen och så möttes du upp och så här, då tror jag inte att vi liksom hade pratat så där mycket som liksom som vi gör nu, eller så vi kände inte varandra så bra då, så här, men jag kommer ihåg att jag liksom, du hade börjat tävla och så här, så frågade jag dig om vad du vägde, för det var alltid, det är alltid en fråga på något vis som tränare när man så här, vad väger du och vad har du för liksom, så, och då berättade du att du skulle byta från om det var 62 till 66 eller något sånt där. Och då, för då var det väl att vi skulle typ kanske sätta upp något styrketräningsprogram tror jag, och så vill jag veta då, ska du gå upp eller ner i vikt? Och så, så det kommer jag ihåg, att då var liksom första gången som vi så här lite mer pratade med varandra. Ja, det, liksom, det var inför mitt första juniormästerskap tror jag. Ja. Och så är vi då på den här resan mot VM i Abu Dhabi, men det har ju varit några försök innan dess. Beskriv hur det har varit att vara en av världens bästa så länge och den här strävan efter det här VM-guldet. Hur har den processen varit? Liksom? Ja, men tror liksom den här resan började någonstans med mitt första VM 2012. Så då jag var ung, eller jag var 18 år och så blev jag uttagen till VM, vilket var lite så här, ja, men första mästerskapet, och jag hade inte visat liksom tidigare på mästerskap, på seniormästerskap, att jag kan prestera liksom. Så det var väl lite så här halvskräll typ. Men då lyckades jag ta mig hela vägen till final, förlorade finalen då mot Kunsa, han som jag mötte nu i finalen senaste VM, och förlorade med, ja, men det var inte jättemånga poäng liksom så här, men så det var ju liksom, ja, men där kände jag ändå så här, ja, men jag har här att göra liksom, jag kan ta VM-guld liksom. Och då var jag ändå så här, jag ville ju vinna alla redan då, men man var ju snarare glad att jag kom till finalen, att jag liksom att jag skulle ta guld liksom. Det var inte, jag hade siktet inställt på det, men det var väl inte kanske jättetroligt liksom, så här. Och sen efter det har jag ändå känt att liksom, ja, men jag har här att göra, jag kan slå de allra bästa liksom. Och sen dess har det varit, ja, men 4-5 försök liksom. Och då, ja, det har ju varit liksom, man har tränat hårt och det, liksom, det har varit olika tankegångar under tidens gång liksom, så här, ja, men nu ska jag liksom, jag gör det här för att liksom prestera ännu bättre, eller liksom, ja, men jag jobbade mindre, eller liksom man offrade saker eller liksom ändrade liksom så här. Och men det har inte gått liksom. Och sen var det inför hemma-VM i Malmö 2018, då kände jag så här, men fan, nu liksom har jag ändå tävlat länge på den här nivån, och jag känner liksom, då hade jag ändå varit liksom gått och inte blivit slagen på typ nästan ett år någonstans. Liksom jag hade vunnit allt och kände liksom, ja, men nu är det VM liksom som gäller, och det här kommer jag ta liksom. Och då kände jag, det var första gången jag riktigt kände så här, men det här kommer jag att fixa liksom. Och sen så blev det ju inte så. Det blev att om jag förlorade i semifinalen mot Kunsa igen, och då var det så här, ja, det var jävligt tufft liksom att förlora det som man verkligen trodde att man skulle vinna liksom. Då var det så här, jag var så besviken efter det. Och ändå laddade du om och vann brons. Ja. Ja, men jag kände ändå så här att jag kunde hålla den besvikelsen borta liksom. Men det var liksom besvikelse efter det, liksom månader liksom, att jag var, det liksom satt långt kvar liksom. Och sen så var det ändå så här, jag måste bara få dröja kvar i det ögonblicket. Har ni sett den matchen? Den semifinalmatchen från Malmö där Fredrik Kunsa. Ja. Där Fredrik gör den liksom bästa starten jag någonsin har sett, och alla någonsin sett. Alltså du leder med två fulla ippon, både slag och kast, efter en minut. Jag låg före hela tiden. Och sen så hamnar du ner på marken, och i jiu-jitsu så är det så att man håller den andra i 20 sekunder så får man ippon. Så att om Fredrik hade hållit honom i 20 sekunder så var det över. Och han kommer loss när det har gått 15 sekunder. Vilket var hatten av till Kunsa för att han lyckades ta sig loss, för det var inte lätt att ta sig loss från Fredriks side control. Men det var speciellt. Det var liksom, jag tror att hela arenan där bara liksom, men det var också att det var hemma VM, och så hade vi liksom, det var så mycket folk på läktaren och, ja, men familj och vänner som var där liksom och hejade, och jag kände inte att man gjorde dem besviken liksom. Jag var bara min egen besvikelse liksom, så här. Men det var jättetungt liksom att förlora det.
Och sen var det ändå så här att jag lyckades ladda om och det var ändå tankarna gick så här, men nu skiter jag det här liksom, nu gick det inte på hemma VM, då var det så här nästan. Var det så? Tänkte du så? Ja, men liksom de tankarna fanns ändå där liksom. Det var så här, men när man liksom hade, när det var som mörkast eller vad man ska säga, då var det så här, men nu orkar jag inte liksom, jag pallar inte göra en gång till liksom. För man, det är ändå liksom att man gör ju en resa under tidens gång liksom, att man vet vilken träning som behövs för att man ska komma till guldet. Så då var det så här, men ska jag göra det igen liksom? Och så blev det ändå att jag prioriterade lite andra saker. Jag gjorde en MMA-match och liksom fick fokus på lite andra saker liksom. Och så kände jag ändå så här, men jag ska göra ett försök till liksom. Eller jag ska satsa igen liksom. Efter alla de här åren, har du lyckats komma på ännu vad är det som gör att du presterar bra på en tävling, inte bara VM, men generellt sett, har du lyckats lista ut vad är det som gör att du peakar som bäst liksom? Alltså jag tror att det är, jag har tror jag en förmåga att vara bäst när det gäller liksom. Eller det har väl visat sig en gång i alla fall, eller några gånger, men att jag presterar bra när det är tävling liksom. Jag är bra på när det är på träningen, men jag tror jag höjer mig ganska mycket när det är tävling. Men har du lyckats koppla några förberedelse liksom, ritualer eller metoder eller uppläggning som jag har gjort att så här, ah, men om jag tränar på det här sättet så kommer det gå bra liksom. Eller det har gått bättre statistiskt sett för att när jag gör på det här sättet. Jag tror träningen absolut är avgörande, men jag tror det mesta, i alla fall i kampsport, är mentala. Mm. Alltså jag tror att det är nästan mer procentuellt det handlar om det mentala än vad det handlar om det fysiska. Liksom. Man kan göra jättemycket mer det fysiska. Har du inte konditionen så kommer du torska. Liksom. Mm. Men för min del tror jag de senare åren har mer handlat om huvudet. Liksom, vad gör du för att förbereda dig själv mentalt? Liksom? Vad är det som gör att... Jag har även Isabelle som frågar lite. Och kan säga inför senaste mästerskapet så pratade jag och Rickard pratade ganska mycket om det här liksom, vad ska vi göra nu för att ändra på det här liksom, när man ändå har, ja, men jag har varit trea, jag har kommit tvåa liksom, men det har inte varit guld liksom, vad är det om man tågar på i samma takt liksom, då blir det, ja, men då stöter man ju på samma problem, då kommer jag trea igen liksom. Mm. Men det jag kände var liksom att inför VM som var, så var det att jag ser det mer som en rolig grej liksom, att jag försöker inte se så seriöst på det liksom. Det är väl det här med från Ingmar liksom, att men förlorar jag nu så kommer jag tycka lika bra om mig själv liksom. Det är inte hela världen om jag förlorar. Vad är det som händer? Ja, ingenting egentligen liksom. Du förlorat och ja, det är som vanligt efter liksom. Slappna av lite mer liksom. Ja, typ liksom. Försöka... Det sa du. Vad sa du? Älskar han, jag så här. Nu kommer han på något. Ja. Så efter typ 2 sekunder så tappar han det. Någonting passerar förbi bara. Oavsett resultat så tycker man lika bra om sig själv. Det säger ni till våra kids. Men, det sa jag tror att det tar ganska lång tid då, eller liksom att man förstår vad han säger, men det tar lång tid att förstå det på riktigt liksom. Att kunna känna det på riktigt liksom. Vad innebörden är liksom. Det är inte bara, det är 3 meningar. Jag ser verkligen fram emot att tävla. Jag vet att jag kommer göra mitt allra bästa. Oavsett resultat så tycker jag lika mycket bra om mig själv efteråt. Och det där kan ju vara 3 grejer som man hör men som man aldrig förstår. Ja. Men så upplever jag också när vi pratade nu inför det här VM:et att, och du sa tidigt till mig så här, nej, men jag måste göra annorlunda den här gången. Och vad är annorlunda då? Så började vi prata om det. Liksom, så här. Ja, men det handlar om, precis som du sa, att inte tar det så här allvarligt liksom. Och det, alltså, du upplevde att, som jag förstod det, att VM i Malmö var skitkul, men också väldigt, väldigt hög press liksom, på att det var så, det var på hemmaplan, förväntningarna på att nu skulle du vinna VM-guld var liksom, de var höga. Det var liksom annorlunda. Vi hade liksom, landslaget hade satsat för ganska länge för att vi visste att vi skulle få det på hemmaplan, och jag tycker verkligen att vi gjorde allting rätt liksom, landslagsledning och alltihopa, vi gjorde det som vi skulle ha gjort liksom. Och jag tror inte jag skulle ha kunnat ändra så mycket på själva den prestationen egentligen. Jag tror att det var på något sätt bra nu så här efterhand att man förlorade på hemmaplan liksom. Var det inte lite domarkontrovers också på den matchen? Det är ju alltid i jo, absolut, liksom. Absolut. Men som jag kommer ihåg det så var det ganska upprört direkt efter. Ja, det är det väl liksom, så här, men ja, jag tror att det var bra ändå liksom, att jag förlorade, för jag har lärt mig mycket liksom, eller fått så här, ja, men då hade jag inte kommit fram till det kanske jag gjorde på det här VM:et liksom, att jag kom fram till det liksom, att jag ska vara så pass avslappnad liksom. Så jag tycker en ganska bra tumregel, det är att om jag vinner så är det för att jag vann, och om jag torskar så är det på grund av domaren.
så är det. Alltid. Alltid. Ja, ja, det är domare. Men det är så jäkla kul att tävla när man väl har kommit till den där punkten att man, liksom, man kan ha det avståndet till tävling, att man inte är så nära en på, att det inte är så, utan man verkligen kan se på det. Det är då det verkligen blir roligt att tävla. När blir det så? Det kommer komma, Tony. Ja, men jag undrar, för att Men det ljuger inte nu, för jag vet att du har känt exakt samma sak. För att du har sagt, senaste gången du tävlade så sa att det var första gången någon som jag tyckte var kul att tävla, sa det. Ja. Inte för att jag tror att det är riktigt helt sant. Men du sa det, att det var kulish. För att exakt, för att du hade kommit till liksom lite samma insikt som föräldrarna gjorde, tror jag. Att du liksom att ta lite avstånd, slappna av lite mer. Liksom. Mm. Det var för att du skällde på mig. Mm. Och det behöver jag du. Jag minns vad du sa. Vi har ju två moment här som vi ska genomföra, och det ena är Tonkans 10. Men innan vi gör det så vill jag ändå ta tittarna lite närmare VM i Abu Dhabi då, som var förra årets höjdpunkt. Undrar vad som var årets höjdpunkt kommer att vara. Att världen inte gick under. Ja, så därför så får vi liksom backa tillbaka bandet till november 2019. Berätta lite grann om den träningsperioden och hur tankarna gick fram till liksom, när det började närma sig. Så här, hur var dagarna då? Liksom? Om vi tar sista veckan så var det... det kändes mer som att det var så här, nu ska vi göra det. Nu ska vi åka dit ner och bara liksom få det... Ja, men få njuta där nere, men liksom så här, nu har man ändå, alltid när man har haft en hård träningsperiod, då vill man bara komma dit. Liksom. De här sista veckan är ju ganska jobbig, för då ska man så här, man har dragit ner på träningen, så man kan liksom inte underhålla sig med träning. Man, liksom, man bantar, så man kan inte äta någonting. Så det är bara att man vill komma dit ner och väga in. Liksom. Ja. Och sen så, ja, men väl där nere, liksom, då kan man ju inte njuta så mycket heller av att man var i Abu Dhabi innan heller, utan då är man så här, man ligger på, jag låg på hotellrummet och så här, ja, men kollar på grejer på mobilen i typ de dagarna vi innan invägning liksom, så här, man gör inte så mycket, springer lite på löpandet för att förlora det sista liksom. Men sen om själva tävlingsdagen, det var liksom så här, då njöt jag liksom från, då kände jag så här, att man är här och nu liksom, att man var, det nu är jag här och det är det enda jag kan göra liksom, att man är, ja, man är på plats liksom. Mm. Och det var liksom en riktigt skön känsla. Det var rätt redan då. Ja, ja, det var rätt. Man kände liksom så att det är rätt. Det är idag det gäller liksom. Så. Jag tog ett av mina bästa beslut att åka dit. Jag kände det bara direkt så här när det började liksom, när vi började prata om det och säga att jag måste vara där. Det är liksom, jag måste vara på plats. Så att jag åkte ner tillsammans med flera från klubben. Min farsa var där, Jocke Wistam och jag delade rum. Det var helt fantastiskt. Det är ett av mina bästa minnen faktiskt inom kampsport, att få vara på plats. Och så filmade jag lite grann. Så jag tänkte att vi skulle kolla lite grann på, det är inte lite grann av det jag filmat, men framförallt då den highlighten. Så vi slår på den och så bara tittar vi och så njuter vi. Ska vi se om vi får tekniken. Och jag gav ju ett litet vinnande råd när du åkte till flygplatsen. Ja, just det. För du sa att Tony har något att säga till Fredda. Och då sa Tony, farbror Tony, som för övrigt heter farbror. Försöker du få tillbaka lite av det här halva EM-VM-guldet som du nu gav bort till honom? Vi glider för långt bort från mig. Du måste titta hela min intro här inför filmen, den bara lyckades han på. Nej, men du börjar pilla. Du har inte så bra koll på tekniken. Då, så tänkte jag köpa dig tid. Okay. Det var att, kom igen nu Fredda, gör som jag och vinn. Gör inte som Alf. Vem är Alf? En snubbe. Alf. Är han på Trumpklubben eller? Nej. Okay. Okay, ja, så sa jag. Så gjorde du det? Ja, så gjorde han det. You're welcome. Tack. All right. Tack. Vi tittar. Jag sa inte det. Här kommer den. Nej, det är Alf. Jag sa inte så. Kom igen!
Nu är det bara Freddans VM-final. Nu kör vi. Kom igen, Fredda! Nu kör vi! Yeah! Vinklar! Vinklar! Hitta vinklar! Yeah! Bra, Fredda! Jävla fett alltså. Ah. Mm. Mm. Hur känns det? Ja. Fan, det är någon som håller på att skala lök. Ja. Jag har inte kollat på den så många gånger faktiskt. Men det blir jävligt coolt när man har ljudet i hörlurarna. Och man kommer inte ihåg så mycket. Liksom, så här, vissa grejer har man så här, minnesbilder av, eller jag har det i alla fall. Så på lördag efter man har krökat, då kommer det så här, pff, så här minnesbilder som man bara nej. Vad är det som kommer ihåg mest från matchen? Vilket minne är starkast ifrån själva matchen? Det är nog det där armlåset faktiskt. Mm. Jag känner liksom så här, jag får hans arm. Jag känner att den ligger här liksom på halsen. Och så bara, nu går jag på den. Men han klappar ju. Ja. Fick ni fortsätta då? Ja, så man fortsätter i jutsu. Sen då får jag bara 3 poäng så börjar man omstående igen. Så men jag kände att när den ligger där liksom, och jag bara, nu har jag den här. Mm. Liksom, och då, liksom, 3 poäng är ganska mycket. Ja. Satt den tajt rakt igenom? Liksom. Det var ingen rädsla för att nej, tappa nej, den. Nej, alltså, jag hade den. Liksom. Jag kände du såg ju tummen var helt perfekt. Och, nej, det var grymt. Ja. Vi har ju fått en fråga. Shouta inför till Henke faktiskt, ja, som lärde mig det från början. Eller hur? Han har faktiskt skrivit som en kommentar, jag skulle fråga, är fiolen det bästa armlåset absolut någonsin? Absolut. Alltså, det där var inte fiolen, det var en armbar. Ja, men han går från fiolen till öppningen. Alltså, efter det är det enda jag gör nu för tiden. Ja, jo, tack, vi vet. Han lärde mig det också faktiskt, det är så jävla bra. Det är så jävla bra. Det finns så mycket, liksom. Jag tycker det är så bra. Så. Frågan till Henrik, ångrar du dig att du lärde oss det? Han är inte här så han kan inte svara. Shout out till Henke, klubbens Henke fiolmästare. Han är en jävel på fiolen. Alltså. Ja, men det är ju fantastiska bilder. Och alltså, det var som att hela hallen, jag har sagt det förut också, men det liksom, jag hittade inte på det här. Jag gick runt och liksom träffade folk efter VM eller efter matchen och så här, och folk som jag känner lite grann sen förr och så här, och alla liksom, alla bara, ja, han vann liksom. Det kändes liksom som att hela hallen bara kände att det var tvungen att hända. Allt annat hade varit, känns konstigt liksom. Men det var som att det var som att hela JJIF bara liksom drog en lättnadens suck så här, att äntligen blir vi av med han. Ja, nej, men liksom att alla vet hur hårt du har slitit, alla vet hur bra jiu-jitsu du har presterat under så lång tid, så att du fick vinna VM-guldet var fantastiskt. Det var dags. Riktigt häftigt. Ja, det var dags att vinna. Ja, det kan ju varit för att ni la ut på sociala medier också innan. Tror du det? Kan ha varit det. Annars har det inte hänt. Nej, exakt. Ja, det finns flera som är berörda av det här såklart. Mamma gråter. Mm. Och Micke Lund förstår det. Linda undrar, vad är det för särskilt med mjölk och gifflar? Gifflar. Gifflar. Ja. Det är inget gifflar.
Jag vet inte, det, jo jag vet. Men det började med, ja, men någon gång inför någon invägning så var det så här, fan jag är så jävla hungrig liksom. Så går man och handlar och så tänker man bara så här, vad ska jag äta efter invägningen? Och då såg jag, gifflar har man alltid gillat liksom sen man var liten. Så då så här, vad fan, gifflar det ska jag nog äta. Kör du annatural gifflar eller kör någon smak? Nej eller? För fan, det ska vara... Vadå nej för fan, snacka inte skit nej, om... Alltså... Det är okej okay, på VM, det är alltid i november och ja. Det ligger runt första advent. Då är det okej okay om på sig med sig liksom lussebullsgifflar. Mm-hmm. Annars ingenting okay. annat. Vanliga gifflar. Oh, men vadå vanliga gifflar? Det finns ju vaniljgifflar. Nej. Och... Exakt, det finns vanilj, det finns... Nej. Okay. Så, världsmästaren har ja, talat exakt. Vanliga gifflar, vanliga gifflar. Så då, gifflar. Det är uppenbarligen inte gifflarna som gör att, du, att han vinner i så fall för att han hade inte snackat så här om gifflar om, liksom, om han hade liksom testat alla smakerna. Jag har testat alla men det finns bara två som gäller. Man har inte en rätt i alla gäller. Lägen så är det nej, men så då blev det väl att jag bara tyckte att det här ska jag äta efter invägning och sen det, då blev det liksom en grej så här, men jag hade med mig en påse, tryckte den direkt efter invägning och sen har det Dennis Erdogan är ju också en giffelmänniska. Har ni pratat ni om det här ofta liksom? Nej, jag tror inte vi har haft det i samtalsämnet ah. faktiskt. Jag tror att vi får ni borde ha en giffelhelg sätta, ja, liksom lite erotiskt han och jag kanske. Mm, exakt. Mata varandra gifflar. Spela in det här bara ja. Överkropp. Det här kommer ja. Att sälja. Ja, det här kommer bli absolut. Bra. Absolut. Ja, herregud, vilken grej. Och sen så sen tog det slut. Sen så blev det ingen mer ljud så tänkte jag säga. Men sen kom corona in kom och, corona. Och bara dödade allting. Men hur har tankarna gått? Hur var det efter VM? Liksom, när det där liksom hade landat och sådär. Och du var här på måndagen och tränade direkt igen. Det är också en rolig grej. Det, VM, hur var du? Jag måste få berätta det här. För det är också en så här. Det blir ju att vi hyllar dig här. För du är fantastisk Fredrik. Men när ni flög hem. Vi flög hem på en söndag. Mm. Så kommer du hem vet jag mitt på dagen och sen så hör och du får rätta mig om jag återberättar fel men så hör Sara din syrra av sig Olle och då så ska Leon deras grabb då ska han gå på judo så här knattejudo men Olle kan inte gå med honom så då frågar de dig om du kan gå med Leon på knattejudo precis efter att du kommit hem och så bara ja, det är klart du gjorde det så då går ju du då och ja. Kör knattejudo med honom vilket är ju fantastiskt någon annan kanske bara hade åkt hem och lagt så sovit eller lagt ut på sociala medier, hur bra man är. Och sen så på måndag på lunchen klockan 11 så står han här. Mm. Och så ska han träna. Mm. Och det är liksom, det var liksom så att när jag ser sånt beteende och när jag ser det, då bara förstår jag liksom att hur galen du är i kampsport, men också liksom vad du är bara så jävla bra. Att du är bara så där liksom, du gör det för din skull och du gör det genuint från hjärtat hela tiden. Så ja, jag vill bara säga det, jag tycker det är helt fantastiskt. Vilken bra kille du är. Tack. Men sen så tränar du på där i den där veckan och sådär och sen så hur gick tankarna då liksom? Vad gör man efter ett VM-guld? Vad gör man då liksom? Ja, men just då liksom när man hade kommit hem så var det då var det liksom att ja, men nu känner jag att jag ska försöka njuta av det liksom ändå leva lite i det här VM-guldet liksom vilket jag tycker är jag har inte gjort så mycket innan liksom att man, så här, man går vidare och sen så är det nästa liksom men nu VM och sen är det ändå så här ja, men december, då är det inga tävlingar för oss i jutsu, då är VM det sista och sen är det lite uppehåll. Mm. Så då försökte jag ändå njuta av det liksom, och men, göra andra saker som man inte har gjort innan, umgås med vänner och familj och så här, som man inte gjort så mycket innan. Har du vänner utanför klubben? Ja, några. Inte så många, men några. Är det tillåtet, Rickard? Är det tillåtet? Nej. Ja. Han måste avsluta dem nu. Det är jävla tur att han har det med tanke på hur tiden är just nu. Ja. Liksom. Vad heter de? Och säger det inte Fredrik, nej, säger det inte. Ja, säger det inte. Nej, men jag tror inte att den finns. Jag tror att han är bra. Molgam. Findux. Vesuvio, det är pizzasort. Ja, några kompisar utanför. Några kompisar. Ja. Nej, men man bara försöker njuta av det. Liksom. Men sen så har det varit att jag inte riktigt vetat vad jag vill göra. Liksom. Jag har känt mig så här, ja, mer så här att man, ja, jag vet inte vad jag vill göra. Jag vill träna på liksom och göra det som jag tycker är kul liksom. Och så får vi se vad jag vill göra liksom. Så här. Men det har varit mer att jag bara tränar på liksom. Jag vet inte vad jag vill någonstans just nu liksom, i kampsportsmässigt. Så träna på, för jag tycker att ja, jag gillar att träna liksom. Jag mår bra av att träna mycket. Så han heter Loban. Loban heter min lovskompis. Hashtag see you Loban.
Tack Mia. Get the fuck out. Loban. Loban. Vad var det? Det var för jävla namn. Min låtsaskompis när jag var liten. Jaha. Ah. Jag tror det var en riktig polare nu. Så jag ville skulle bara get the fuck. Den är riktig. Ja, han är riktig, Fredrik. Han är riktig. Ja, jag tror att det var att det började med att jag gjorde... Och jag vet inte om jag kom på den här liksom, låtsaskompisen först. Eller om jag hade gjort en typ så här liten... låtsas, en liten stenen som jag hade satt ihop, så var det liksom en liten gubbe typ på dagis och sånt. Och sen hade jag tagit hem den och så kallade jag den Loban. Och allt dåligt som hände hemma, det var inte mitt fel, utan det var Loban. Jag hade fått en liten fickkniv av pappa, och sen hade jag råkat använda, eller Loban hade liksom Loban hade skärt upp soffan. Letar efter jävla Loban, alltså. Det låter som Loban. Vänta, Nacka barn eller? Ja. Ja, nu kommer det här. Nu kommer han börja fråga dig. Nej. Fire away, Tony. Ja. Han behövde pengar, han bara skär upp och letar efter, nu går han drassan, jag behöver lite pengar och så här. Rika Nacka barn, där man har pengarna. Då gömmer man väl inte pengar. Hade du kollat? Nu kommer frågan om skjortan. Ja, Mamma Mia här. Hade Fredrik kortärmade skjortor när han var liten? Ja, det är om hon skriver ja nu så bara rest my face. För så är det. Om man har kortärmat skjorta blir man ett rikt barn. Jag tror att det finns någon bild säkert på den här. Ja, varför skulle man inte skära... Varför skär man upp en soffa om det inte är för att leta efter pengar? Ja, det är sant. Du, varför gjorde Loban det här? Jag vet inte. Loban behövde cash. Cash. Vi har kommit fram till momentet som heter Tonkans 10. Inte så ofta, men de har haft det ändå. Jävla svennung. Ja. Nej, jag skojar. Jag skulle vilja hylla, vad heter det, hela Widegren. Alltså det är bara massa svartbälten. De heter Widegren. Vad ska jag göra? Widegren. Ja, men nu ska vi köra Tonkans 10, så du kan inte avbryta mig. Jag måste bara få igång. Jag får hylla er sen. Där kommer den. Fegis. Tonkans 10. Men mamma, bla bla bla. Jag är lite rädd inför de här 10 frågorna. Eller om det är nu. Det här är en fråga som är på gränsen. Jag frågade Ralf, ska jag? Och han sa ingen kommer ihåg en fegis. Kan du reglerna? Nej. Tonkan ställer 10 frågor. Jag kommer inte ihåg vad reglerna är. Det finns inga regler riktigt, okay. Men du måste svara snabbt. Och det ska vara ja eller nej frågor i tanken. Okay. Du får 2 sekunder på dig. Det är typ reglerna. Okej, Tony, jag är kör. Nu kör Ralf, drick. Det finns vatten. Ta lite vatten. Tack. Jag kan börja nu. Nu kör vi. Yeah. All right. Det här är roligt. Den här. Vad kallar man en hängmatta för 2? Ja eller nej? Va? Ja, exakt. Ja eller nej på det. BH. Jag vill öppna med den först. Det är en rolig historia. Aha. Vad kallar man en hängmatta BH för 2? Ah, ja. Okej. Okay. Hur många tänder har du? Alla, förutom en. Ja, bra där. Vem har flest medaljer av dig och Rickard? Jag. Ja, Rickard, stämmer det? SM-guld, nej. Med medaljer, debatable. Men okej, han har jävligt mycket medaljer och han har ett VM-guld. Mm. Fortsätt. Mm. Här är allvar nu. Du ska överleva på en öde ö. Och det finns inga elektroniska, det finns ingen wifi. Du ska väldigt överleva. Viktigt att det här nämns tydligen. Vem tar du med dig, Tony eller Ralf? Tony. Vad är det olagligaste du har gjort? Berätta nu, polisen lyssnar inte. Eller Loban, vad är det olagligaste Loban? Oj. Snattade nästan en gång när jag typ gick i 5-6. Nästan. Det var ett ställe man kunde köpa godis på som ligger nära den skolan jag gick. Så gick man alltid dit och så hade de godis. Så man fick man ta själv. Liksom, så hade de... Nej, det var för långt svar. Nej, vi kan inte. Nästan. Så tog jag en och så stod det allting till liksom, det kommer övervakas och det är polisanmäld. Då blev jag rädd så lade jag tillbaka. Gangster. Ditt favoritkast? Ogoshi. Favoritsubmission? Ja, det vet vi. Fjorden. Mm. Ja, ditt bästa kampsportsminne? Oj, ja, det var nog VM-guldet tror jag. Klubbmänskapen tror jag. Aha, okay. Favoritlåt? Jag vet inte. Artist då? Alltså jag lyssnar sällan på musik alltså. Ja, bra. Ja, alltså jag lyssnar inte på musik inför liksom när jag tävlar. Jag behöver inte ha det när jag tränar egentligen. Jag har aldrig när jag springer.
Alltså ser ni, det är världsmästare. Det här var jättekonstigt. Såklart ni lyssnar på musik, men det är så här. Nej, du lyssnar inte på musik, det har du sagt här. Jag lyssnar aldrig på musik. Nu är det så här, nu ska du dö imorgon, så vad ska du äta idag? Någonting som pappa lagar, tror jag. Ja, han säger, han kan fan laga mat. Favoritfilm? Forrest Gump. Öl eller vin? Vin. Trump, bra eller anus? Anus. Vem är coolast på dojon? Jag. Hur gammal är du? 26 snart. Ja, det sista. Minns du vad jag lärde dig att man ska ha i bagageluckan? Ja. Vad är det? En kaffekopp utan med öra, ett baseballträ och en kniv som inte är längre än 9 cm. 7. Bra! Det var dem! Varför ska man ha de här sakerna? Jag hinner inte lära dig det. Jag har faktiskt, jag dricker nästan bara kaffe ur liksom koppar som har öra. Ja. Märker ni inte det här världsmästa tendenserna? Ni kanske ska börja, inte musik, skit i det där, kopp med öra. Ja, fast Fredan sa ju tidigare att han tränade hårt. Att han tränade fantastiskt. Han tränade med mig hårt. Det är en grej som man säger när vi sparras så är det på morgnarna. Och så föräldrar bara, ska vi köra? Man bara, ja, fuck. Och så kör man och så bara krig och det bara boom. Och sen helt slut. Och sen föräldrar bara, åh vad roligt det var. Så går han iväg. Och sen annan bara, jag behöver ta Ralf nästa rond. Nej, man behöver Shark Tank behövs för att få föräldrar. Då är det då jag ser föräldrar blir trött först. När liksom man får ligga i, ja, men du vet, här, 5 minuter och kommer nya fräscha in. Då kan jag säga att det blir trött ibland. Men annars är det fan svårt. Alltså. Ja. Ja, herregud. Vi fick en fråga tidigare där från Simon Tingberg. Han skriver så här. Hej Fredrik, apropå att testa nya saker. Du testade MMA förra året. Skulle du kunna tänka dig en satsning mot en proffskarriär? Eller har du andra mål inom SJ och BI? Såklart, det har funnits tankar på det. Liksom, att efter jag körde den matchen förra året, ja, nu blir det, ja, ett år sedan, så var det så, ja, men man hade tankar på det, liksom, att försöka, ja, men kanske se hur långt man kan gå. Liksom. Det är ju, det är frestande att se hur bra man kan bli i någonting. Som jag sa innan, så är det, just nu är jag i ett läge liksom, där jag inte riktigt, jag vet inte riktigt vad jag vill göra liksom, i min kampsportskarriär. Liksom. Om jag vill fortsätta med sport i Utsun, eller om jag vill köra mer BI, eller ja, satsa mer på MMA liksom. Så vad är din bild av hur ett MMA-liv skulle se ut liksom? Hur skiljer sig det från liksom, din sportjutsu-karriär liksom? Vad tror du skulle förändras? Till en början tror jag inte det är så mycket förändras liksom. Det är nog samma man, alltså, ja, det är 2 pass om dagen, 6-7 dagar i veckan, men sen så beroende på hur bra det går liksom, om man kommer med liksom UFC-status liksom, då blir det ju självklart ändrad liksom. Då finns det ju helt andra pengar liksom, än vad det finns i just att gå för den här turneringsformerna, du vill kunna tävla, ja, turneringar så, och liksom köra enstaka matcher och hitta motståndare och liksom alltihopa det här. Ja, det blir ju väldigt, väldigt sällan du tävlar liksom. Jag vet inte hur ofta de tävlar liksom, vad vanligt på de som är topp liksom. Det är ju inte många matcher per år liksom. Men svårt alltså. Speciellt för dig kommer man svårt att hitta matchning kanske också just i Sverige. Ja. Man får börja kanske ganska tidigt börja söka sig internationellt. Rickard, skakar du? Ja, jag tror nog att om Fredrik skulle gå proffs så skulle han nog få matcher. Det skulle gå ganska fort. Men det problemet var ju när du skulle gå nu, det var ju att du, alltså, du är för bra för att gå MMA B-klass. Och är inte tillräckligt bra, missförstå mig rätt här nu, för att gå proffs. Alltså det skulle vi inte, skulle jag inte tillåta att vi liksom, det skulle inte förbundet göra heller. Det som hände var när du gick din match var ju att de hade en MMA B-klassmatch tänkt. Men sen blev det A-klass var det väl från början, tror jag. Var det så? Ja, A-klass tror jag hade vi liksom, ja, så kanske det var, men varför? Var liksom, det var out. Liksom. Nej, så var det, ja, precis. Det, men sen så var, nej, så var det, just det. Men sen så fick du ju ändrat motstånd med kort varsel. Och den killen, så då kastade de upp dig på, så var det, ja, förlåt. Så kastade de upp dig på liksom huvudkortet, ja, eller så, fast det var en A-klass match. Just det, så var det. Nej, B-klass var ju uteslutet. Men så att, jag tror nog att där skulle du nog kanske kunna gå några matcher till i A-klass och så. Och liksom komma in i det. Men sen så proffs så är det klart. Då, men hur finns många sådana chanser finns i Sverige då på ett år?
Det finns ju galer som rullar hela tiden och sådär, men om man ska liksom gå på, ja, det finns väl kanske 4-5 tillfällen per år och liksom och tävla på, men det är ju såklart med MMA så är det ju alltid den grejen som du sa, att det är en motståndare. Mm. Det är aldrig någonting man behöver egentligen fundera så mycket på. I Fredriks fall när han åker på JIFM, kommer det finnas motståndare? Ja, en jävla massa. Mm. Så att om en är borta så finns det liksom 25 till. Just att den här personen kan skada sig en vecka innan eller bli sjuk eller vad som helst, så att det blir inställt. Och liksom. Ja. Man får ta det som det kommer. Liksom. Det tror jag är så här, ja. Blir det match så blir det match. Liksom, så. Mm. Hur känns det med sportjitsu, jag som inte är insatt i det, känns det som att det är typ, man är klar med när man har vunnit VM, då är liksom, finns det något mer att? Absolut, det finns det. Jag har vunnit EM och VM och sen så vart fjärde år har vi någonting som heter World Games. Mm. Det är samma organisation som arrangerar, liksom, som, ja, under OS kan man säga. Och det har jag inte vunnit, där jag kommit trea. Så det är ju att jag i sånt fall ska köra det. Men det hade varit, det ska vara, skulle ha varit 2021, men nu blev det flyttat eftersom OS blev flyttat. Liksom. Så då har man inte det samma år som OS. Och då är det så här, tankarna går väl, liksom, ska jag satsa till det igen? Ja, vad det nu blir. Liksom. Men nu har jag liksom lagt. Det var ganska rolig reaktion när OS blev flyttat. Tänkte ni på det? Det var flera stycken utav de olympierna som kanske är slutet på sina karriärer som bara, åh nej, de måste träna ett år till. Jag tänkte på det när du sa det förut, det där med liksom, vad ska jag göra nu? Och att man njuter av själva tävlingsmomentet, men det är oerhört många timmar som ska liksom göras innan man får stå där. Absolut. Så att, och nu när de då flyttade, jag såg några judokas hade reagerat så, det var någon simmerska som var så här, hon hade liksom bara, jag ska avsluta min karriär i Tokyo på OS. Mm. Okej, ett år till med simning liksom. Det var så här, var inte jättelockande. Hur motiverar man sig att träna så hårt med tanke på att du inte har tjänat så där jättemycket pengar? Vad är din drivkraft nu? Lite följdfråga på Tonys grej. När man har vunnit det man har vunnit och du kan inte tjäna några pengar egentligen. Så. Det är liksom lite sponsorpengar kanske. Och så här. Vad är det som liksom... Vad är det World Games då som skulle vara liksom fjädern i hatten på något vis nu på slutet? Absolut, det hade varit. Liksom, det är ju en drivkraft där liksom, att vinna någonting som man inte har vunnit. Men sen känner jag liksom, den dagliga drivkraften är ändå att jag hela tiden kan bli bättre på någonting. Mm. Alltså, jag känner varje pass jag har gjort så känner jag ändå så här, man tar med sig någonting från det passet liksom. Att man kan utveckla sig, eller att hela tiden utvecklas personligen. Det känner jag är så här, det är den dagliga drivkraften till att träna liksom. Vare sig det är att springa eller att köra på mattan liksom, så känner jag så här, men det här blir, jag blir bättre, jag blir starkare, jag blir snabbare liksom, så att det känner jag är en liksom underliggande drivkraften hela tiden liksom. Sen har man de här med målen som man sätter, liksom, om det är ett långsiktigt eller kortsiktigt, vad det nu är, liksom, så är de extra drivande liksom, hela tiden. Vi pratade lite grann om BJJ-träningen som också ligger dig väldigt varmt om hjärtat. Och jag har Ralf graderade dig till svart bälte i BJJ här i somras. Mm. Hur stor del är BJJ i din, liksom, dag, alltså din veckoträning nu för tiden? Och hur är känslan kring BJJ-träningen? Nu efter VM, sen VM har jag kört väldigt mycket BJJ och jag har känt att jag har utvecklats där nu senaste halvåret. Liksom, det blir ju, när man kör sportjutsu, med sportjutsu har det varit att man har kört BJJ när det är uppehåll liksom, från sportjutsen. Så då blir det liksom lite kortare perioder. Liksom. Men nu känner jag att man har fått en längre period att utvecklas och tänka igenom. Så, vad är det? Hur är mitt game och hur ska jag kunna liksom utveckla det? Så jag känner att det blir... Kanske lite mer också, så här, vad är ditt BJJ-game? För jag kan känna ibland att du kör liksom BJJ för att optimera din sportjutsu. Liksom. Absolut, så har det ju varit. Precis. Det har ju alltid tanken, eller mycket har ju varit så här, men jag tränar BJJ för att bli bättre i jutsu. Liksom. Ja, men det kan jag känna när du rullar med ibland att du tar ofta val som du skulle ha gjort i en match. Liksom, så här, ofta. Men det är det som du känner skillnaden nu, att du mer börjar lägga upp med en... Alltså BJJ, man har mer tid på sig och mer sådana saker, eller liksom testa lite nya garder eller vad? Ja, men typ testa lite nya garder och liksom våga testa lite nya grejer och att förbättra, men vad är det jag är bra på? Men liksom, nu har jag försökt jobba lite mycket kring liksom fjolgrejerna, liksom de grejerna och den typen av gard. Lägg av med det. Liksom börja liksom nya grejer, testa så här, ge lite rygg och så här. Absolut. Ja, men det är bra. Åka på strypningar och... Ja.
kamera. Lyft på hakan mer. Alltså inte nu, alltså innan på träningen. Men. Nej. Tips från coachen. Jag är ju, som sagt, jag har ingen som helst kärlek till sportjutsu. Jag har aldrig gjort det. Jag gillar inte att folk skriker. Jag blir sjukt irriterad när folk skriker. Men, så du gillar inte mig? Dig, du är en av mina favoritpersoner. Men du är dojo, Nakadojo. Jag inte gillar det om du inte var här. Men det skulle vara så kul om du bara körde BI. Alltså, okay. För du kör så här, nu kör du sportjutsu. Och sen så när du har ett skitbra kvällspass där det finns bra killar, då står du och tränar folk. På du låter så besviken när du säger det. Liksom. Ja, för min del. Ja. Men jag är ju jätteglad för alla andra som får köra med Freddan. Mm. Men för min del blir jag så här, nej, jag ska vara här. Ja. Du är bäst i världen. Så är det när man... Du ska bli bäst i världen i BI också. Det är en annan grej. Vad skulle liksom en EM-titel i BI betyda för dig? Liksom? Ja, det hade ju varit sjukt stort också. Alltså, ja. Så man måste väl sätta sig in i den träningen och det också, men den resan, men jag skulle väl värdera det lika högt som ett EM i Jiu-Jitsu. Absolut. Mm. Absolut. Mm. Det är ju skitstort. Du, Svenska Budo Kampsportsförbundet hade en digital eller som säger, en online-gala, så det var ju lite snopet så, men det var häftigt att de gjorde det. Men då var du nominerad, återigen, jag vet inte hur många gånger som du har varit nominerad. Och vann årets mästare. Stämmer. Vi tar en sån applåd igen. Berätta lite om Budo, om ni inte vet vad det är. Budo Kampsportsförbundet är vårt förbund och de har sedan, kan det vara 10 år sedan tillbaka tror jag, och det var det 2010, haft en våran utmärkelse för liksom våra idrottare. Och du har varit nominerad flertal gånger, vunnit förut en gång tidigare och nu vann du igen. Hur kändes det när Mona läste upp årets mästare? Det blev lite avtrubbat liksom när man satt på håll. Liksom så här. Jag var käka med... Satt i kalsongerna hemma i gatan. Nej, vi var käka med mamma, pappa och Amanda. Och sen så var just det, nu är klockan 7 eller 8 när hon skulle redovisa det. Så scrollade jag snabbt till, liksom, jag vann. Typ så här. Det var inte så mycket mer än så. Liksom. Man är jätteglad att man fick det. Liksom. Varför var det inte där? Men det var inställt. Det var inställt på grund av corona. Så då blev det så här, det blir inte samma grej när det är på plats, men det är verkligen jättekul att få den utmärkelsen liksom. Det är ju bevis på att man har gjort någonting bra liksom. Så det är alltid kul att få utmärkelsen. Hur gör vi för att få med Freddan i så här mästarnas mästare någonting på SVT? Vet du, jag har tänkt på det faktiskt. Jag och Pernilla sa det när vi satt och tittade på Fångarna på fortet. Det är för övrigt en bra fråga som vi ska ta nu. Men jag har tänkt på det, men det är så här, mästarnas mästare är ju bara de som har slutat. Så att det första vi måste göra det är att få honom att sluta. Mm. Så du får se till att han slutar. Jag kom back sen om det. Jag har ju sagt det, sluta med sportjutsu. Men jag har en ingång på det där nämligen. Vem på klubben, jag får inte säga någon namn då. Men det där kan vi nog lösa. Först måste du sjunga på Allsångskansen, sen fixar vi det. Det finns en tjej där ute som har ställt en fråga. Amanda Wikingsson, om du känner till henne. Jag känner nog till henne. Ja. Vem är det? Castingen för Sveriges mästerkock, gladiatorerna och Robinson ringer och erbjuder dig en plats i nästa säsong. Du kan bara tacka ja till en. Vilken väljer du och varför? Nu jag och Amanda då, vi kollar på Robinson. Man har ju inte så mycket annat att göra. Så det är typ första gången jag kan följa en serie på tv. Liksom. Så nu är det, jag skulle säga Robinson. Okay. Det är kul att testa på att dels vara på en öde och man får liksom testa sina lite skills, liksom hur man överlever. Och det här med, jag tror när man är halvt van att leva på lite mat. Liksom. Och att man ska ändå prestera på tävlingar. Har du varit med några kampsporter i Robinson? Jo, jag tror att det var någon säsong sen så var det någon kampsportskille. Och jo, det var ju nu, den här säsongen är Hasse heter han, kallas han. Han har kört thai-boxning och tror jag vunnit några SM-guld. Hur skulle du klara dig liksom med så här främmande människor så där nära en på under en så lång period? Tony skulle gilla det, vet vi. Men hur skulle det funka för dig? Du trivas i ett sånt sammanhang? Ja, men jag tror ändå jag är ganska anpassningsbar. Jag är ganska lätt att anpassa mig och liksom i en grupp. Så här, så kan jag jag anpassar mig, men skulle du trivas? Skulle du vantrivas? Skulle du liksom... Det beror på vilka det är där såklart. Mm. Liksom, men jag tror jag skulle kunna vara där utan att, så här, att liksom, vissa nu ser man liksom, de, med lite mat
Och då blir det, flippar de ur direkt liksom. De skriker ju på varandra efter två dagar liksom. Jag blir en mobbare när inte jag får mat. Ja, men då jag kanske jag letar efter så här små saker och någon säger skriver pajamas istället för pyjamas. Sådana här saker, jag hugger direkt. Och jag märker när det blir för mycket, då är det så här, men nu behöver jag mat liksom. Så jag, enda anledningen att man ska vara med i Robson, det är för att få magrutor. Du har ju det är en av de bästa grejerna. Annars varför? Magrutor för att man är utsvulten. Det är en bra träningsmetod. Det är en bild jag ska visa för Freddan som han kommer ihåg. Medan du letar, ja där kommer. Oh shit, den där var gammal. Vilken kamera kan se, tror jag? Den där kan du kanske få. Den där borta på mig, Ralf. Nej, man ser det går inte. Knappt. Ja. Lägg ut den sen. Ja, det var en snygg bild. All right. Amanda har också skrivit, utifrån den erfarenhet som du har idag, vad hade du gett dig själv för råd när du precis skulle börja tävla? Bra fråga. Ta inte så seriöst på saker liksom. Att man försöker vara lite mer relaxed liksom. Man ser, jag tycker det är jättebra liksom, att man måste vara seriös i sina förberedelser och göra det seriöst. Gör man det bra, då kan man liksom, och man kan prestera på en bra nivå liksom, vara ärlig mot sig själv att man har gjort allting bra, då kan man vara, eller då tycker jag att man kan vara avslappnad i det momentet sen liksom, själva tävlingen liksom, att man kan, ja men vad är det som händer om jag förlorar? Ingenting liksom. Du får också det som Ingmar har lärt mig, att ja men jag får mat på bordet när jag kommer hem, alla kommer tycka om mig förhoppningsvis även fast jag förlorar liksom, att man är lite mer laid back kring tävlandet. Amanda skrev också att Freddan blir bara väldigt, väldigt, väldigt tyst när han inte får mat. Stämmer. Ja. Så, ja. Tyst alltså? Ja. Bara så här. Man pratar inte så mycket. Nej, okej. Hon har en bra del Robinson TV på det. Exakt. Så de bara, han är stum den här Freddan. Det är han som är stum, va? Det är han som är stum, va? Säg inget. Jävligt bra TV. Ja. Och sen har Albin Högbom skrivit... Vad kände du när du skulle upp på mattan i VM-finalen? För Albin är en av dina elever. Då är man ganska, just då är man ganska tom i huvudet liksom, på känslor. Utan då vill man bara gå in och prestera. Liksom. Då är det inte så mycket tankar. Liksom, utan jag brukar tänka på att jag ska gå in på till halva mattan, bugar en gång till. Och sen så liksom blir det ganska svart i huvudet. Liksom. Mm. Eller inte svart, utan man kommer inte ihåg så mycket efter det. Liksom, utan... Det är inte så mycket känslor. Det är väl mer att man bara, nu är vi här liksom, och ska här köra. Ja. Exakt. Har du pratat någonting med Konsa efter och hans syn på matchen och liksom, hur han kände och sånt där? Nej, vi har mycket respekt för varandra, men vi står inte och snackar så mycket liksom, runt omkring eller efter tävlingen och sådär. Liksom, utan vi har respekt mot varandra och liksom, tackar efter matchen och sådär, men vi chitchattar liksom, inte så mycket. Hur var hans reaktion på alltihopa? Liksom, vad fick du för känsla av hans... Ja, att förlora liksom. Nu tror jag han hade liksom den här känslan av att ja men fan bra gjort liksom. Det var din match liksom. Fan bra jobbat liksom. Okay. Grattis till dig okay. liksom, så det var ja men så här, man blir liksom glad på något sätt när ens motståndare så här, ja, men har på något sätt fan du var bättre liksom än mig. Mm. Det fanns inte så mycket att argumentera. Det hade inte känns bättre om han hade blivit helt bedrövad och liksom sprang ut ur hallen. Nej men hellre så. Liksom ja, men, den här känslan liksom, när någon så här, men fan du var bättre än mig, än att någon ska gå så här klaga på domaren eller liksom sådana grejer. Så här, utan... Ni har haft också så jäkla många tuffa bataljer så att det är liksom på något vis byggts upp en väldigt så... Ett tag så, han slog dig när du var yngre och det kändes som att liksom, okej, då var han före och sen så slog ju du honom på det här EM-et. Och då var det som att då visste ni båda två att så här, nu är det här plötsligt nu kan vad som helst hända. Jag har ju ett av favoritögonblicken från VM i Malmö när han är på väg ut från er match. Och så ser han Anders på läktaren liksom. Så här är det. Jag återberättade fel. Han har vunnit VM och sen är han på väg ut då för att liksom, ja, gå ut ur hallen. Och då ser han Anders på läktaren för hans farsa. Och bara så här, tar sig den tiden för att liksom stanna till, gå ut genom kravallstaketen, upp på läktaren för att krama Anders. Och det för mig var liksom, det var redan där så på något vis så såg man liksom att, för det var liksom ett respektfullt ögonblick att, så här, att han visste att den tuffaste matchen var semifinalen mot Fredrik. Och han liksom, ja, redan där så kunde man liksom, jag kunde tänka så här, ja men det kommer hända, någon dag så kommer det hända, för att det finns en sån, så att säga,
Det är uppbyggt på det sättet att du ska slå honom en dag. Men man vet ju aldrig. Det är... Heter det Nemesis? Så här, ens nem, är det det som är typ en som man... den där. Ja, tänk så... om han har slutat precis. Ja, det är ja, faktiskt det vi pratade vi om för mig lite grann. Det är, ja, men, jag känner ju igen mig så mycket, för jag hade ju en liknande situation när jag tävlade. Liksom, så att jag hade också en person från Frankrike som jag slog aldrig honom. Så, att, så för mig när du slog honom till slut så var det som att jag bara... Aha, det är liksom... Historien återupprepade sig inte. Liksom, så här, men ja, så för mig var det en nemesis. Bertrand Amoso. Vi känner honom båda två. Jag kom närmare och närmare och stod på tånaglarna en gång och förlorade med 2 poäng på EM i Stockholm. Men jag slog honom aldrig. Och jag var så... Det är väl liksom därför som det blev så känslosamt för mig i samband med det här VM:et, för att jag visste att du kunde vinna och jag var så rädd för att, liksom, att det skulle bli samma situation som det blev för mig. Mm. Jag tycker ju att det är jobbigt än idag. Jag slutade tävla för, vad är det, 2004, det är liksom 16 år sedan, men jag tycker att det är jobbigt än idag att tänka på att jag aldrig slog honom, att jag liksom aldrig vann det VM-guldet. Så att mina känslor kring det jag ser det när jag tittar också på den här filmen, det handlar ju väldigt mycket om att jag var så här, jag vill inte att du skulle få ha den känslan, så jag är inte bitter, inte det. Nej, jo, men lite bitter är jag ju faktiskt. Alltså, jag fick uppleva oerhört mycket också, men jag vann aldrig det där VM-guldet, och det, jag hade liksom en person som hela tiden som jag mötte honom i semifinaler eller final, men jag vann aldrig. Och jag är så glad att du inte blev så för dig. Ja, det är ja, fan, häftigt. Nu ska vi inte, vi har pratat om träning. Mm. Och mycket och så här och det. Och ska vi inte prata lite om Ralf och träning och så här? För att Isabel skrev en intressant grej. Kommer fram till hashtag vart är Ralf sen? Ja, för Ralf, när ska du köra ut dem i Svisen? Ralf, vet du vad vi kan göra faktiskt? Till nästa podd. Då tar jag bort kommentarerna så att inte han kan se dem. Men jag kan ju lägga dem på skärmen bakom här istället. Ralf. För att annars så sitter han och tittar sådär. Jag hade inte tänkt lägga upp den där. Men... Nej. Ralf. Ja. Ralf. Vad ska vi prata om nu? När ska du köra nästa fis? Ralf. Va? Vart är Ralf? Är hashtaggen. Ja. Ska köra nästa vart fys. Är Ralf? Jag kör fys varje dag. Ja. Fast själv, hemma. Vi ska göra morgonbitti. Ja, faktiskt. När det gäller dig så är det, du måste det faktiskt vara inspelat och ligga ute på sociala medier. Ja. Det är med mig, det är lugnt. Jag kommer lägga ut när han inte kommer. Du behöver inte oroa dig. Men du är smart. Jag såg det när du satt och gjorde dina små gulliga anteckningar. Och låtsas. Varsågod. Men jag vill tacka för alla som där ute som är så snälla och tagga mig och påpekar att jag inte är där. Ni har inte lyckats ännu få dit mig, men det håller mig från att inte glömma bort det helt faktiskt. Okay. Så att får du inte ångest? Mår du inte såhär, shit vad trött jag på mig själv? Eller blir du aldrig såhär? Jo, absolut, absolut. Speciellt när jag står i kalsonger hem och kollar på det bara blir fet. Det blir såhär, nu kanske jag borde fucking corona. Ja, och så går jag och köper gifflar med rätt smak. Och tycker synd om mig själv och äter dem för att jag liksom, du vet. Inte får hålla på med bi. Exakt. Mm. Nej, men, jag behöver ju sån träning överhuvudtaget. Men vi ska faktiskt köra imorgon bitti. Mm. Jag tror att Fredrik är smartast i det här rummet. Så ja, men du har precis gått i skolan. Du kommer ihåg allt de sa. Det var jättelänge sedan vi gick i skolan. Det här med corona. Och det, här. Ja. Det här smittar ju. Om du har corona nu, då har vi det. Är det någon skillnad på om man brottas 2-2 eller så här? Ja, det skulle jag säga. Absolut. Absolut. Utomhus också? Brottas utomhus eller träning utomhus? Brottas utomhus, ja. Ja, då väntar vi ett tag till. Ni hörde Fred, kan du få en uppdatering på klubben och grejer och så? Har någon? Ja, nej, jag har inte så mycket uppdatering. Vi har styrelsemöte på tisdag igen. Mm. Och då ska vi prata om det. Jag följer allt som skrivs hela tiden och så ser man bra trender och så tänker jag då att jag liksom, ja, men vad bra, det kanske vi börjar platta ut den här kurvan och att vi kanske kan börja öppna upp för egen träning igen och sådana saker. Och nu pratar jag bara rent vad jag känner. Sen är det vår styrelse som ska ta det beslutet. Men det är såklart egen träning och komma hit och slå på säcken eller styrketräna och med bra liksom, struktur. Statistik, vi har inte planat ut på nya fall, men det är mycket som händer i Sverige. Och jäklar, vår statistik är annorlunda från de andra nordiska länderna. Och det är en jäkla chansning vi tar här.
Vadå? Varför är det? Nej, men alltså Sverige har ju mycket lättare restriktioner än alla andra länderna. Det skrivs ju artiklar runt om i världen om Sverige och våran modell som vi kör. Och att den är en väldig chansning och att den kan slå bak ut. Och att, ja, så att det kommer ju vara svårt, tror jag. Det är först när det här är över på något vis som man kan se vilka gjorde rätt på något vis. Just nu så är vi mitt uppe i det. Så att men det, nu, nej, vi börjar liksom, alltså jag var ute idag och skulle köpa liksom lite grejer och käka någon lunch. Jäkla mycket folk. Ja, det är sjukt mycket folk idag ute. Jag var så förbannad. Ja. Ja, alltså det är lika packat som vanligt. Ja. Det finns ingen. Jag vet inte om det har att göra med att det är påsklov eller om folk bara på något vis har gett upp och bara så här. Jag tror folk har gett upp på det. Det är bra väder. Alla svenskar är ute då. Liksom. Det går inte att göra. Men de håller lite avstånd så där. Man liksom står vid kassan någonstans och känner man att folk har lite avstånd. Men det är så här, de gör minsta möjliga. Liksom, så där. Jag var ute och gick idag. Tänkte på dig då, Tony. Gjorde du det? Ja. Vad tänkte du då? Jag tänkte att det är bra att gå. Jaha, ja. Okej. Ja. Var det bara det? Ja. Men, inte bra nog. Då gick jag förbi en tant. Och så går jag, man liksom, den här, när man går mot varandra och så, så här, vilken sida ska man ta? Mm. Och sen så liksom väljer hon. Så gör man double leg på. Ja. Det händer hela tiden, varenda gång. Alltså. Ja, skit, förlåt. Jag valde att inte göra double leg, utan jag liksom gick ändå liksom ganska bra åt sidan. Och då väljer hon, det ändå typ 2 meter minst emellan oss. Då väljer hon att gå upp i skogen och så tar hon fram någon spruta och så här, och sprutar över sin axel så här, som att jag är pesten. Liksom, så här. Var det bara mot dig eller tror hon gjorde så mot alla eller? Kände du liksom jag hoppas att de gjorde så mot alla. Ja. Är det då du skriker? Jag är faktiskt världsmästare. Ja. Jag är Europa världsmästare. Nej, inte än. Men lugn. Ja, kom då. Det kommer. Jag är helt säker på att det kommer. Jag fan vill träna mer. Mm. Ja, det vore jävligt. Fan, jag saknar det här. Ja. Vi brukar inte prata så här med varandra. Vi gör illa med varandra. Ja. Och vi har fått så jävla trevligt så att kamerorna har slocknat och vi har pratat i hur länge som helst. Ja, riktigt trevligt. Jag tror att Fredrik... Har vi några fler frågor till Fredrik så ställ dem nu, annars kommer vi börja runda av här. Nu ska han börja smörja in... Jag satte mig på min egen tå. Jävla skit. Är det så här Europavärldsmästare gör? Nej. Jag skulle säga, jag tror att Fredrik är Dojons populäraste person. Ja, det kan det nog vara så. Jag skulle bara kort vilja nämna det här fantastiska jobbet som du gör med att instruera våra barn. På temat att vara väldigt populär så är du tränare då för våra barn i sportjutsu 2 dagar i veckan, måndag och onsdagar. Och där vet jag att du är väldigt, väldigt omtyckt och väldigt uppskattad av föräldrar och av mammorna. Och ja, men det, där vet jag att du gör ett kanonjobb. Hur, berätta lite om det, din och du är också väldigt engagerad i att barn ska röra på sig. Nej, men jag tycker ändå att på något sätt att man ska kunna ge tillbaka liksom, på sin egen erfarenhet och kunna visa att både för att, eller inte bara för att man är världsmästare så, så ska man inte instruera. Jag tycker det är jättekul att instruera barn och att kanske inspirera någon annan till att liksom göra någon liknande satsning som jag har gjort eller några andra här på Dojon. Eller bara liksom att de hittar, ja men det här är en plats som jag tycker om att vara, liksom att de hittar liksom en tillhörighet. Och att ja men många behöver röra på sig liksom allt mer och mer idag. Barnen blir ju mer och mer stillasittande liksom och ja men vissa kanske behöver komma hemifrån och bryta dåliga mönster liksom så. Ja men jag tycker att det är jättekul att jobba med barnen liksom och se dem utvecklas och just den här 9-11 årsgruppen som jag har, man kan påverka så jättemycket liksom. Det är liksom från om man pass till pass eller man behöver bara säga en sak liksom, en vuxen skulle ta kanske flera månader att göra den utvecklingen liksom. Men ett barn kan man säga 2 saker så gör de liksom så mycket bättre. Det är så kul att se snabb utveckling. Vi har sån jäkla tur som har dig som på den nivån och som är villig att liksom ta den här träningen och göra den och som tycker om barn. Liksom. Så, men det... Ralf, hur många barnpass har du totalt instruerat på klubben? Men jag blev inbjuden faktiskt. Han blev inbjuden på lite så här, det kan han ta. Då är han lite så här stjärna och kommer in och berättar regler. Jag är ingen stjärna, de har ingen aning om vem jag är kan jag säga. Det märker vi när vi stod i omklädningsrummet. Kommer du ihåg det, Tony? Jag kommer det.
Jag blir inbjuden, bara, kan inte du komma? De tycker det är skitkul när du kommer. Och jag bara så här, jag tror inte de riktigt vet. Liksom, så där, liksom. Och så kommer jag dit i omklädningsrummet, Tony står där. Och så står en av ungdomarna där och börjar så här, där Ralf kommer idag. Liksom. Jag står bredvid. Liksom. Ja. Vem är det då? Liksom, och vi hit och dit och börjar liksom, så här, fråga. Jag står bredvid. Och till slut då, så avslöjar Tony i alla fall att men, du vet, Ralf är, han står bredvid dig. Så bara tittar han på mig och synar mig verkligen. Så här. Upp, ner, upp, ner. Trodde han skulle vara kortare. Jävla svan. Han har ju hjärntvättat om i alla år. Det var ingen lätt liksom, utmaning du fick med tanke på hur mycket han har... Liksom, sa det också, nej, men är han, du svart bälte? Ja, är du svart bälte? Verkligen så här, liksom, hur i helhet? Du liksom. Jag sa det, han är mitt andra svart bälte. Tredje. Ja, herregud, det var tidigare. Vi blev svart bälte samma dag. Nej. Okay. Ibland så säger Tony bara saker som inte stämmer. Men, paprika. Ja. Men alltså, ni måste ju också ångra att ni skaffar barn nu under coronatider. Så är det ju. Alla föräldrar ångrar sig nu. Så är det. Säger han som inte har barn. Ja, men nu, jag såg en intervju med Jim Gaffigan, en väldigt rolig komiker. Han har 5 barn och han sa det. Han bara, nej, jag ångrar mig djupt. Mitt tips är till alla att skaffa inte barn. Nej, okay. Och har ni barn så försök bli av med dem. Liksom, så här. Ja. Jag är väldigt glad att jag har stora barn. Ja, det är fantastiskt. Fantastiskt att ha stora barn. Jag älskar mina ungar. Vi har fått en fin fråga. Morsan, hon har ingen fråga, om vi bara konstaterar. Han är den person som kan göra mig mest arg, men också den person som kan göra mig allra mest glad. Och du är bäst. Ja, tack mamma. Ja. Du är bäst. All right. Hörrni, vi ska gå och käka middag. Mm. Ja, och ska vi träna lite också. Så. Nej, brunbälte. Nej, vi blev brunbälte på samma dag. Det stämmer. Hur hade du lyckats blanda ihop dem där? Hashtag tack frugan som skickat sms till mig. Ja, vi avslutar väl med... Ja, och sen så drar vi på våran låt. Ja. All right. Så sagt, det är ditt nya morgonalarm tycker jag. Ja. Har du den på fil så man kan få den på? Absolut. Ja. Jag fixar det, jag sämplar med dig. Jag liksom fick extrahera ljudet från den här filmen, spara den som en fil och sen lyckas få in den här i våran ljudpanel. Går det till så? Var lät så krångligt? Om man krånglar till det för sig så gör man så. Eller gjorde han så här, tog han sin mobil vid micken och så bara gjorde han så fanns den där. Ja. Hörrni, ni som har tittat, vi vinkar här. Den kameran där, ni vinkar där. All right. Ha det bra. Vi är tillbaka snart igen med en ny Tjena kompis studio. Yes. Grymt. Ciao. Ha det bra. Nej, ta inte över dem. Vi ska prata lite. Ja, jag känner det. Har inte du det? Du måste ha gömt dem här under bara. Jag vet inte. Kanske.